Hej på dig Kim. Tjena. Går det bra? Det går bra. Nice. Men vad tycker du är det bästa med parken? Det bästa med parken det är att det finns många olika rails, olika storlekar, transitions på allt. Och många linjer du kan välja bland liksom, om du bara tänker till lite. Och typ det bästa med allt det är belysning också. Så du kan åka hit efter skolan och jobba och ändå shredda.